Hur såg egentligen humorn ut på vikingatiden? Ja, säkert helt annorlunda än vad den är idag. Men här ute på landet någonstans så försöker humorarkeologer att svara på just det. Vi ska ta och fråga dem vad de har hittat. Roligt att du frågar. I eftermiddags så hittar vi den här faktiskt. En sten? Nej, en scen. Och här förstår du, här uppträdde många av dåtidens stora komiker. Herpes Ulf, Näve Benny och den kanske största av dem alla, Snorre Snusk. Ungefär lite som dagens stupp. Ja, vikingahumorn var i stort sett exakt likadan som den humor vi har idag. 94,7% av all humor är alltså stulen direkt från gamla vikingamanus. Nej. Ja. Ibland har man inte ens bemödat sig om att ändra det ursprungliga vikinganamnet. Vikingarna gjorde allt. Buskis? Ja, gjorde vikingarna. Pranks. Gjorde vikingarna. Ordvitsar. Ja, gjorde vikingarna. Skämtteckningar. Gjorde vikingarna. Ja, men låtar som är så dåliga att de blir bra. Ja, gjorde vikingarna. Ja, men dansbandet alltså. Vad fan det här inslaget då som jag är med i nu? Gjorde vikingarna det också eller? Ja, nej. Gjorde de inte. Nej. Men däremot så kan jag berätta att i Grotesco så gjorde vi en sketch som heter Världens första skämt. Som, om jag ska fråga mig själv, jävla bra sketch. Kolla på den. Så jag är alltså med i en sketch med stulen humor? Ja, visst. Så är det. Vikingarna snodde ju också. Hur tror du annars att vi skulle få hit den engelska humorn?